två Really Lavec öppnar snabbast utan problem till ledningen. En bit ut i banan, 7 Gardner Show. Där bakom 3 Montfalcone, 4 Oracle Tile. Men det är 2 Really Lavec. Före i andra spår varande duon 7 Gardner Show, 4 Oracle Tile i ledaryggen, 3 Montfalcone, 3 på innen, 1 Exodus Brick. Tre rytter har det då blivit för 5 Reddington. Nu kommer ledande 2 Really Lavec upp till de första 5 500 km tiden 11,4. I ryggen 3 Montfalcone, här kommer 11 Ad och via tredje. Mindre än 2 varv till mål, då får ledande 2 Really Lavec, 11 Ad och på utsidan paret bakom 3 Montfalcone, 7 Gardner Show. Tredje ytter nu för 4 Oracle Tile, utvändigt som 4, 5 Reddington, tredje inner 1 Exodus Brick, följs av 6 Minnesstads Ecuador. Fleming Jensen gör slag i saken, här kommer 9 i Type Cash, en bit ner, även 12 Viking Brodde. 1000 meter, kilometertiden 14,3 avslutade gör 10 Bosse. 1500 meter till mål, där ledande 2 Really Lavec just nu har 11 Adocki på utsidan. Där i tredje 9 i Type Cash, 12 Viking Brodde. I ledaryggen 3 Montfalcone, 2 Really Lavec. Allt jämt en bit ut i banan, 9 i Type Cash, däremellan 11 Adocki längre ner i tredje, 12 Viking Brodde. Alldeles strax ut på slutrundan, 2 Really Lavec anför, ner som 2 i andra spår då, 9 i Type Cash jobbar vidare i tredje, gör 12 Viking Brodde. Med i Dennis rygg, 4 Oracle Tile, en bit ner i tredje, även 10 Bosse. De är här med mindre än 900 meter till mål, främst 2 Really Lavec i ryggen, 3 Montfalcone. 11 Adocki, 9 E-Type Cash där i andra spår. Ledande 2 Really Lavec har travat 2000 meter, gör det på kilometer tiden 13,3. Med ett halvar till mål in i svängen, 2 Really Lavec, 11 Adocki på utsidan, på innen 3 Montfalcone. Jobbar där i tredje, gör 4 Oracle Tile. Som i nuläget tar bra fart under hovarna, de är på väg hem. I ledningen 2 Really Lavec. 2 Really Lavec, Oracle Tile, Montfalcone finns där bakom. Här med dryga hundringen till mål. 2 Really Lavec, 4 Oracle Tile försöker. Really Lavec före Oracle Tile, det är Really Lavec!